Nu ska vi lägga på Johnny Orlando med och Benne med låten Fan Out of It. Officiell musikvideo, får se vad det är för något. This video contains bright flashing lights in mirrors which may cause difficulty to see children those with photosensitive epilepsy. So viewer discretion advice, of course. Ooh, nice butterfly. Ooh, that was very nice. Ooh, nice, Chloe. Efter så här smittningen är det runt ögat. Skål. Ooh, jag hade druckit en sån här jädra som druckit ut räck. Nej, inte heller. Vet du, man dricker inte det. Det är bara mest ett designmässigt. Det ser ju väldigt snyggt ut. Ja. Det är inte så att du kan dricka andningen bara. Det är inte bra. Ooh, nice shoes. Oh, här ser jag sen. Som här är röda. Skål, Marcus. So it's a very nice vibe from the music video that I get, that I am getting from it. Very nice both voices from Beanie and Johnny Orlando. And the music scene choreography is very nice. It looks like a bar, but in a home that having. So I'm just gonna continue this. Jag tycker det är snyggt tema i alla fall. Så här lite fest. Drinkar, snygga kläder, de här glasögonen som är väldigt som vet inte, stickade glasögon tycker jag verkar snyggt. Och verkar en fin låt, fina röster har de tillsammans också tycker jag. Och de här sminkningarna var verkligen snyggt. Så som en framtiden tycker jag. Så att, ja, fortsätter att se. Yes! Well, the both of them are beautiful. Butterfly. I like blue butterflies. It's very nice color. It's a fan of it. Fan of it. Very, very impressive with this. What do you call it? This scene choreography when you're doing like a bar, but in a house room that you having a party. It looks like a spaceship, maybe in a futuristic house. Nice music, catchy song, a very nice vibe from it. And of course, two of the artists sings very beautiful. So and the clothing design very nicely from the production. So.
Jag tycker verkligen om deras röster och väldigt de här fina kläderna som de hade på de här festen eller de här på den här platsen här med drinkarna. Jag tyckte det passade ihop med kläderna, väldigt, väldigt snygg design på musikvideon tycker jag. Så att, ja, fint och snyggt. Mm. Så vi, yes.